håller den åt fel. Tror det är dig? Ja. Nej, ge mig. Ah! Du måste ha dit. Ger du det? Jag tror faktiskt att det är åt det här hållet. Mikael, det är lika bra att ge det. Du kommer vilja mig. Nej, det är ju mig som gillar. Det är lugnt, du behöver ingen karta. Jag kommer inte så här långt bara för att ge en tjej till dig. Och då ska jag inte fara hem nu. Bara jag behöver inte en karta för att hitta henne. Jag kan lukta mig till vackerhet. Jaha, men det är ju jag som är snygg. Vadå för kyl? Det är bara någonting bara för att du inte vet var som bor. Ja, men vet du det då? Nej. Nej. Jag i alla fall tar jag så här långt. Välj en dörr nu. Ja, men då tar vi den högra då. Den ser lite mer lockande ut. Tror hon är hemma? Tror du bara gå in? Är du säker på det? Hör du inte? Du, John, du har ingen chans med mig. Ja, och choklad är så jävla gott. 5 av 5 stenar. Det är helt klart choklad. Ursäkta. Du får han. Det är ju William från Lilla bloggen. Det här är Mikaels stora chans. Och det är en annan sak jag hatar. När folk bara kommer in utan att knacka. Om jag hade chansen skulle jag liksom ta pappas köttkniv och liksom flå liksom från halsmandeln och upp över halsen. För att folk säger att det går långsammare och går smärtsammare om man liksom gör långsamt. Så jag skulle liksom trycka upp och heppa, heppa. Och så sen, nej hjälp mig, hjälp mig. Nej, du kom in utan att knacka och det är bra nu. Det är bra nu. Ja, kom in. Jag ska gå rakt på sak. Ser du killen där bak? Ja, är han berg eller? Ja, men det är inte därför jag kom hit. Det är så här, jag tror att han har enorm potential att bli en stor bloggare. Ja. Jag tror att du är rätt kille för att hjälpa oss med det. Ja, jag med. Nästan, då måste du visa att du visar det. Oh! Visa din själ för tittarna, fattar du det? Ja, men jag förstår det. Mika, nu tror jag att du är redo för att möta kameran. Din partner. Titta på kameran. Okej, jag har inte. Nej, din kamera, den du filmar. Och när du är glad så är det en helt annan sak. Du måste liksom jobba med tummarna då. Au! Jag, au! Au! Nej, med! Au! Mika, du tror jag har fått den här atletiska kroppen jag lever med idag? Jo, det är potatisbullar. En diet vi alla vloggare måste följa, så... Ja, ta den. Men jag trodde att jag hade perfekt kropp. Jag har ju varit på gym och så. Ja, men gym, det är som att äta ickelkotten. Ta den här. Sen har vi det här med ilska. Du måste ta på ett annat sätt. Och då är det liksom... Jobba med munnen. Ta saxen och så försöker vi. Tja, tja, bloggen. Du och kameran. Kör på. Kör vi posen här. Åh, men det där var ju jävligt bra. Tack så mycket. Jag har lärt mig.
Så jävla bra du är, Mikael, på videoblogga. Jag vet att jag är redan fruktansvärt bra på videoblogga. Ja, jag är bara bäst. Ja, jag har snyggast kropp, jag har... Så jävla bra! Du säger bra, William. Vi har skitbra! Men du vill säga bara larm. Du är skitduktig. Så jävla bra! Jag är så jävla bra! Vet du, jag är grym. Jag är bäst i hela världen på videobloggen. En vanlig måndag som John skulle ut och ta fika med sin kära vän Mikael. Men han tog på en snipp och så Mikael blev... John, du får inte ta på mina nipples nu mer, och ingen fika blir det heller.